Ta hem dig, Kongo! Ja, håll käften! Det är så skitlig på det här. Jag förstår att många av er är förväntansfulla. Det är många tankar, många funderingar som kommer att realiseras på den här resan. Jag får inte vara jävla skit på ögonsidan. Eller icke. Det finns ju inga garantier på Amors krokiga vägar. Vad är det som händer här? Har det hänt någonting? Då åker en buss. En kutter 9, Scania. Som är deluxeutrustad. Med värmeanläggning och ljudanläggning. Jag tycker det är... Det var den som satt i sofaen här. Ja, den är första gången. Er förare idag heter Lasse Kongo och är mycket rutinerad. Fyller du på lite här? Jag skulle gärna vilja åka nu. Va? Jag skulle hemskt gärna vilja åka nu. Ja, du får vänta. Vi har, ja. Det är lunch nu. Det är lunchrast där. Kongo får inte köra långsamhet. Då tar snuten av dem. Vad fackigt. Det är många människor som blir Lasse Kongo. Det är en flicka som väntar på mig där som dansar med henne i Jadam. Ja, lägg något nu. Jag får inte lägga kort med det, det låg på två. Ja, men du får toppa fyra. Nej, skit i rör för jag är fan i dig. Jag vill inte hjälpa till att hålla mig till där på flera år i det samma liv. Du skiter alls i det. Nej, ta hos dig. Fan, vad sur du blev. Ja, vad fan är det på små fyra veckor. Du skiter av dig, kör mig fucking bil och allt det. Du får väl ta till Torska för fan. Nej, håll käften nu då. Jobba nu. Jag skiter.